Dels blir jag av med min navigationsskärm. Dels börjar en lampa blinka rött. Dels börjar det låta pip, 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 pip. Dels går den här rösten igång och säger warning under attack. Så jag har fyra saker som gapar på mig om jag blir beskjuten fastän jag inte blir beskjuten för en Harrier. Jag känner igen det där. Det är lite halvgalet. Vi har i alla fall egna F-15 på väg upp i alla fall. Kan de mjuka skiten i de här jävla odödliga heimsen? Om inte så har jag stor kanon och fyra sidewinders. Jag förlitar mig inte på det. Stor kanon? You're gonna miss. You're gonna nail the neighbor's dog instead. Eller, the ruffians! That dog is very annoying! Eller så kommer du nagla brittiska trupper, because of course it did. Det är inte brittiska trupper, det är three ruffians who are trying to break into my house. Just as the founding fathers verkligen älskar med det här planet som gör att jag verkligen vill lära mig det. Det är att varenda jävla brytpunkt syns i hadden. Oh ja, det är trevligt. Och man kan ställa in, och den brytpunkt man har valt syns i vitt. Så att helt plötsligt så är det liksom bara, i uppdrag där en uppdragsmakare har tänkt till lite, som i det här fallet där varenda brytpunkt finns markerad, så är det bara att välja, ja men brytpunkt 14, raka vägen dit. Ah, jag måste spara den här nu som om det vore en förbannad floppy diskett. Jag tror det finns en robot i luften, din SA-9 har precis hittat mig. Hold up. Jag har förstört den. Någonting får min radarvarnare att gå och pecka. Altitude, pull up. Inga bomber gick iväg. Altitude. Eller jo, det gjorde de. Alla bomber gick iväg, målet förstört. Pull up. Do love me some velocity warnings. Vapentepån är förstörd. Jag kan beväpna kanonen i alla fall, inte jag. Jag kan skjuta båda sakerna. Pull up. Okay. Tappat visuellt. Vänta, där är de. Altitude. Snäll maskin. Pull up. Stop placing me! Där är de. Förbered raketanfall. Altitude. Pull up. Oh shit! Nu blev det lite värre. Det crunchade jag upp, eller vad hände? Får se. Fire handle, fire APU. Kom igen. Punkter en shit hit the fan can. Flimma om. Jag har dragit i fire extinguishern för den motorn. Det är bara det att den vill inte... Där! Nu är det borta. Shooter återvänder till Copiletti. Jag har totalt en motor kvar ombord. Överväger om jag ska fälla extern last, ärligt talat. Men jag tror att det här ska nog gå bra. Jag har höger motor. Ja, höger motor fungerar fortfarande på reducerad effekt. Ja, precis. Sabotage-skåd. Se om de kan göra någonting åt dem också. Men jävla Boeing och stå på banan! Boeing fanskap! Bort från banan! Jag behöver nödlanda här! Min autohover funkar klockrent-ish. Altitude. Jag backar i sju knop. 4, 3,
Hur kan jag börja... Kobla the traffic, shooter emergency landing. Vad heter den? Ammo storage. Hej, jag är på marken. Vilken brytpunkt är... Nej, det är kilo. Waypoint. Jag tänker inte att de får köra över en kompis. I saw it with my own eyes. Va? Shooter rullar, kompilering. Black Hawk är borta från banan. En SA2 skjuter mot mig. Se för telefonstolparna. Sån där manöver ska man inte göra med en helikopter. Är det Ghost som sitter i F-14? Nej, jag sitter i en HIP. Du är inte HIP, Ghost. Du är för gammal för att vara HIP, säger kidsen. Ställ upp. Om man verkligen ska säga som kidsen, så behöver han väl inte ha RIS. Plocka upp den gamla som tors skåden och så ser man kan redeploya då. Gör så. Jag har en hind som jag tänkte flicka. Wow, det där var resultat! Ja, den finns inte längre. Det var inte få bitar. Alltså, det där var beståndsdelarna! Altitude. Lite väl snabbt, tror jag. Chevy 3, passing waypoint 1 at 4,500. Chevy 3, passing waypoint 2 at 4,500. Rearming complete. Precis, det var en ny sabotageskål där i Weapon Depot. Se om den gör något. Fick inget meddelande förra gången. Pull up. Altitude. Pull up. Kommer runt. Altitude. Pull up. Planet på fel storage config. Vad heter planet har blivit på det nu det senaste? Pull up. Jag har inte varit innan. Haha! Prepare for the vert. Jo, smätt.
9, enter. Turn. Pull up, pull up. On. Altitude, altitude. Hoppas ingen ska landa. Pull up, pull up. Kan du lyfta? Because I am taking the way. Om det är någonting man fattar så är det att när man ser de här videofilmerna på långa bursts från A10, då är det psykologisk krigsföring. Det krävs inte så jävla mycket för att slå ut någonting med den här kanonen. TGP off. Turn the fragging on then. Pull up, pull up. Altitude, altitude. Pull up, pull up. Det finns några få SA2 här som jag hade tänkt att slå ut. Jag har 550 skott kvar, så det, den här kanonen är väldigt ekonomisk. Det såg vara så jävla många. Pull up, pull up. Jag tror att någonting låser på mig, men... Pull up, pull up. Jag skulle gärna vilja ha en TGP vaken. Shooter flyger lågt över taken. Ingen TGP är vaken. Rapier skjuter för sig hellre snabbt än bra, men jag har dem i sikte nu. Men när MiG-21:s försvarssystem var att ligga på min power och inte röra flightsticken, så... känns det lite elakt. Jag fick honom. Jag fick halva honom. Halva? Men dessvärre fick han halva mig. Pull up, pull up. What do you mean half?